Filsystemet i Linux är lite unikt. I Linux är allt en fil. Jag tänkte skulle ta och titta lite grann på hur filsystemet i Linux är uppbyggt. Vi tar oss till vår virtuella maskin och loggar in. Jag förordar alltid att man loggar in som en vanlig användare. I det här fallet så vill jag titta på lite hemligare filer, eller rätt sagt på alla filer som systemet har. Så av den anledningen loggar jag in som rotanvändare. Men som sagt, det är bara för att jag ska visa er nu. Det är inget farligt med rotanvändaren. Men rotanvändaren har alla chanser i världen att göra någonting riktigt, riktigt fel. Så därför brukar jag rekommendera att man använder istället sin vanliga användare och blir root när det behövs. Superhemligt vill jag minnas att lösenordet var för att logga in som min rotanvändare. PVD för att se vilken mapp jag är i för tillfället. Jag kan skriva cd-snedstreck för att ta mig till rotmappen. Nu skriver vi clear för att rensa skärmen. Vad finns det då i rotfilsystemet? Vi tar och listar innehållet i rotfilsystemet. Här ser vi att vi har en massvis med olika filer. De är sorterade i bokstavsordning. Jag har lite svårt att se vad det står. Vi rensar skärmen igen. Jag kan skriva kommandon genom att trycka på tangentbordet en himla massa. Eller jag kan använda pilarna för att pila mig igenom kommandon jag har använt tidigare. ls-al gav mig ju en fillistning som var lite mer detaljerad. Om jag dessutom lägger på en flagga till, --color, så kommer fillistningen att bli snyggare. Jajamensan, länkar får en turkos färg och mappar får en blå färg. På det här sättet så ser rotfilsystemet i Linux ut. Om jag undrar vad som finns till exempel i mappen, låt oss säga etc. Skriver jag cd, etc. Trycker på enter. Och för att inte behöva skriva det långa kommandot ls-al-color så trycker jag pil upp. Två gånger och kommer till det kommandot. Och nu tittar vi på Etsy-katalogen. Etsy-katalogen innehåller massvis med olika filer naturligtvis. I Etsy-katalogen lägger vi konfiguration för allt som finns på systemet. Vi tar oss till hemkatalogen för oss själva genom att skriva cd. Enter. Trycker vi PVD så ser vi var vi är för tillfället och vi är i rotkatalogen. Jag rensar skärmen. Skriver ls-al-color. Två stycken minus minus ska det vara. Så där. Här ser jag olika filer. Och låt oss säga att vi tar och skapar oss en fil. Jag skriver touch exempelfil.txt. Ingen exempelfil utan exempelfil. Rensa skärmen igen. Pilen för att komma tillbaka till gamla kommandot. Här ser jag att jag har en fil som heter exempelfil. Nu ska vi titta lite grann på de första kolumnerna där. Streck rv, streck r, streck streck. Jag börjar låta som en sån här morse. Det ska vi inte göra. Rättigheterna för den här filen, indelat i grupper om tre, är att ägaren har read-write-rättigheter. Gruppen har read-rättigheter och övriga har read-rättigheter. Filen ägs av användaren root som ingår i gruppen root. Root äger filen. Om jag vill byta ägare på den här filen använder jag kommandot change owner för det där. Change own. Hur funkar då kommandot change own? Ja, i vanlig ordning. Man, ch, own. För att ta reda på manualsidan för det här. På manualsidan kan jag se allting som är. Första raden tycker jag ser intressant ut. Change own och sedan så ger jag owner, k,
colon group. Eller bara owner helt enkelt. Det andra är optional och sedan filen. Okej, Q för att komma ur det där. Clear för att rensa skärmen. ls-al --color för att titta på fillistningen igen. Om jag vill nu ta och byta ägare på den här filen så skriver jag change owner på filen som heter exempelfil. Och ägaren till filen får bli min användare Krille som ingår i gruppen Krille om jag inte minns helt fel. exempelfil.txt. Om jag nu tittar på filen återigen, ls-al --color, så ser jag nu att jag har bytt ägare på den här filen från root till Krille. Gruppen Krille. Jag kan om jag vill även ändra gruppen om vi skriver change owner. Låt oss säga rotanvändaren som är med i gruppen. Vet jag inte om den finns, men audio. Exempelfil. Jajamensan, audio finns. Tittar vi på filen nu. Så ser vi att exempelfil numera ägs av rotanvändaren som ingår i eller rotanvändaren och gruppen är gruppen audio. Om jag vill byta namn till vad som helst eller byta ägare eller rättighet eller gruppnamn på en fil så använder jag change owner. Vi rensar skärmen igen. Så där. Vi tittar på vad vi har. Exempelfil. Rättigheterna till filen är read-write för ägaren. Och vi kan se att ägaren är root. Gruppen har read-rättigheter. Gruppen audio får lov att läsa i filen. Och alla övriga får lov att läsa i filen. Change mod använder jag för att ändra rättighet till filen. Hur fungerar den då? Manualt chmod. Här kan jag läsa allting som har med change mod att göra. Jättebra, jag trycker på Q för att ta mig därifrån. Clear och sen tittar vi på fillistningen igen. Change mod. Jag kan nu ändra rättigheter för den här filen på två olika sätt. Jag kan skriva group minus R exempelfil. Skillnaden blir som vi ser att jag har tagit bort read-rättigheten för gruppen. Jag kan ta till exempel O minus W för att ta bort förlåt, jag skrev fel här. O för other. Other hade ju ingen skrivrättighet till att börja med. Vi skriver O plus W. Och tittar på filen nu. Nu har jag för other, eller O, O för other. Other lagt till skrivrättighet. Jag kan ta bort för ägaren som är user. Jag kan skriva U minus V. På den här. Det här ger mig resultatet att ägaren av filen, root alltså, inte längre får lov att skriva till filen. Så med change own så kan jag då byta ägare och grupp till en fil. Och med change mod så kan jag då ändra läs- och skrivrättigheter på en fil. Jag har nu skrivit U och G och plus minus RV och så vidare. Jag kan använda ett betydligt smidigare sätt för att ändra filrättigheterna. Om jag skriver change mod så finns det de här siffrorna som vi har pratat om. 644 är en mycket vanlig sifferföljd. Exempelfilen är det den jag vill ändra på. Om vi tittar på vad som nu har hänt. 644 ger filen exempelfil. 6 är en plusning av 4 och 2. Och det betyder att 4 betyder läs, 2 betyder skriv. 4 plus 6 eller 4 plus 2 är 6. Så om jag skriver 6 så får jag läs och skriv. 4 blir bara läs. Jag kan
skriva changemod 640 exempelvis. För att på det sättet ta bort läsrättigheten för others på den här filen. Så nu är det bara ägaren och gruppen som får lov att titta på den här filen. Så jag kan använda de här siffrorna för att hantera saker också. Om jag vill att en fil ska vara körbar, så körbar var en etta. Så om jag säger 740 på den här filen och tittar på den. Sjuan ger mig körrättigheter, det vill säga ett X. X betyder att filen är körbar, så jag kan nu exekvera filen om jag vill. Nu är det en textfil som är tom, så det finns inte mycket att köra. Men jag kan nu exekvera filen om jag vill. Om jag vill ta bort körrättigheten för ägaren, så kan jag då skriva antingen chmod 640, eller så kan jag använda sättet som vi har tittat på tidigare. För usern som äger filen vill jag köra minus för att ta bort en rättighet. Och rättigheten jag vill ta bort är exekveringsrättigheten. Titta på fillistningen nu igen. Och jajamensan, exekveringsrätten för den här personen har blivit borttagen. Så på det sättet så kan jag då ändra ägare och rättigheter på en fil. Låt oss säga att jag nu inte vill fortsätta att köra min virtuella maskin. Hur stänger jag av den virtuella maskinen? Ska jag klicka på krysset här uppe? Nej, det där är ingen bra idé. När vi trycker på krysset så stänger vi av maskinen på ett lika snällt manér som om vi hade dragit ur sladden ur den. Och det där är ju inget snällt sätt att stänga av en dator på. Även om Linux är ohyggligt duktig på att återhämta sig från även dessa extrema tilltyg, så tycker jag vi stänger av datorn på ett vanligt sätt, på ett snällt sätt. Vi avslutar program på ett bra sätt. För att avsluta så finns det ett kommando som heter shutdown. Shutdown finns i filsystemet under sbin. Och vad är då sbin för någonting? Om vi tittar på rotkatalogen, så finns det i rotkatalogen skapligt långt ner en länk, en symbolisk länk som heter sbin, och tar mig till mappen user/sbin. Om vi skriver cd/sbin och tittar på fillistningen där, ser vi att i sbin-katalogen ligger alla filer som eventuellt kan vara farliga att titta på. Om jag vill bläddra uppåt och neråt i den här listan så blir det lite bökigt. Vi kommer till andra kommando jag kan använda för att titta på den här listningen. Men låt oss säga att jag vill titta på alla filer som börjar på bokstaven D. Om jag skriver ls d stjärna, det vill säga allting som börjar på bokstaven D, och trycker enter, då får jag upp en listning på alla filer som börjar på bokstaven D. Nu har jag den här snygga fillistningen, vilket gör att jag kanske inte ser allt. Om vi använder det vanliga kommandot ls, så ser jag alla saker som finns i den här mappen. Så på det sättet så kan vi ta vår vanliga fillistning igen. Color ls-as-color. Sådär, ge mig en snygg fillistning över allting som finns där. Så på det sättet så kan vi då titta vad som finns i olika filer. Men vi ska ju stänga av datorn. I den här så vet jag att det finns under kommandon som heter s, finns kontroll, eller programmet som heter shutdown. Om jag vill stänga av min dator med hjälp av shutdown, så undrar jag hur shutdown fungerar. Jag kan skriva man shutdown för att få fram manualsidan för det. Här står det massvis med olika saker som vi kan läsa på. Jag kan reboota datorn genom att säga shutdown och andra konstiga saker. Jag vill stänga av min dator, så jag säger sbin shutdown, och en av flaggorna som jag kan ge till shutdown är -h.
som betyder halt eller stanna. Och jag kan säga att servern ska stanna om 3 minuter eller now för att stänga av servern now. Så ISPn shutdown-h now stänger av min dator. Jag trycker på enter. Stänger i alla fall av min virtuella dator och jag har kommit tillbaka till min hanterare av virtuella maskiner. Så shutdown-h now är det snälla sättet att stänga av en dator på. Tack!